idag ska vi skida efter lite tjäder, orre. Det är ungefär 9-10 minusgrader. Lite snöfall. Vi får iväg och se om vi hittar någonting. Nu har vi fått kontakt med orrarna. Och de är 250-300 meter framför oss. Så vi ska försöka smyga oss dit. Och se om vi får någon chans på dem. Jag ser två orrar. Men tyvärr så är det två hönor. Så det hjälper ju inte mig. Tråkigt nog. Så de låter vi vara. Bara skida vidare. Jävlar. Hör man på skita ner sig. Nu är vi ska hämta upp den första orrtuppen för idag. Men den kom aldrig med på film. Kameran la ju av. Så det var lite trist. Och jävla perfekt läge. Nu ska vi se vilket träd satt den i. Det var en bra fråga. Här är bara leta. Ja, den här satt ju fast. Dagens första orrtupp blev en fin tupp. Två stycken dessutom. Tre. Sådär ja. Då fick vi en på film. Det gick bra. Jag sköt först en på 200 meter. Men den kom tyvärr inte med på film eftersom att kameran den la av helt.
Ja, självklart hade jag ju två, men den ena glömde jag ju slå på. Och den andra slog av. Så att den kom aldrig med. Men det var ju kul att du fick med den här i alla fall. Så vi ska åka och hämta upp den sista här. Så fortsätter vi sen. Det gäller att hålla patronen varma. Då går de mycket bättre. Här ska den ha trillat. Ja. Det närmar sig slutet på dagen. Nu ska jag börja skidra hemåt. Får se om vi lyckas se någonting på vägen. Kan ju hända. Det är inte slut förrän man kommer hem till gården. Så är det. Ja, ses sen. Där har vi en orrtupp. Lite längre bort. Ska prova att åka där, dit, så får vi se om man lyckas innan den drar. Klockan tickar ner. Det var ju dags att gå hem och då såg jag en. Som satt på topp. Nej, jag såg först en på en björk. Långt bort. Som jag filmade, zoomade in. Men sen såg jag en annan som var närmare. Så jag gick på den istället. Det är inte omöjligt att den andra sitter kvar där borta. Men vi hämtar en tredje så får vi se. Så kanske vi avrundar för idag. Det har ändå gått bra idag. Tre fåglar med sig hem. Det får man ju vara nöjd. Så är det bara. Nu åker vi och hämtar upp den tredje. Ja. Jag träffade ju. Jag trodde att jag hade bommat den. Eftersom att jag såg aldrig. Den låg aldrig nedanför trädet. Utan att den. Träffen. Gick ju in. Men. Den vinklar in, den flög ju längre bak. Så den landade i björken som var här bakom. Så jag ser den här framme nu. Så det var skönt att det inte blev en skadeskjutning. Ja, där ligger den. Den seglar ner mot den björken. Där ser den ut. En till årtupp. Men det här var nog sista fågeln för idag. Vi hinner inte med. Nu måste jag börja skidra hemåt. Och det är en bit tillbaka också. Ja. Det var den här dagen. Det börjar nå sitt slut. Det har varit en bra dag. Jag har sett mycket fågel. Stött mycket fågel som har legat i snön. Sett en hel del som har suttit i träd. Vi har bommat. Två. Och inte har kommit skott på typ 3-4 som har haft för bråttom. Men vi fick tre årtuppar med oss hem.
Så det är alltid kul. Och nu tror jag att jag ser en orrtupp som sitter på en björk längst bort, längre bort där borta. Det ser ut som det. Ja, det är det. Ja, vi har inte tid. Jag har inte tid att skjuta någon fler. Så det får vara. Man ska ju bära dem hem också. Så en bra dag har det varit. Nu får jag se om jag hinner ut fler gånger det här året. Vi får se. Tack för mig. Då har vi två stycken arar. Vi ska se om det ser ut som att det är en tupp i alla fall. Ja, det gick bra det där. Det blåser ganska mycket sidleds och mycket snöfall. Orren satt på 130 meter. Men det gick ju bra det. Det blir tuff dag idag, skidra. Mycket snö, mycket blåst. Men vi lyckas ändå hittills få en i alla fall. Ja, vi fortsätter. Ska vi hitta igen den? Se vilka träd den har droppat ner. Orrtupp. En fin orrtupp. Det blir ganska jobbigt väder idag att jaga på. Blåser mycket. Snöar. Det ska komma mycket snö idag. Sikten är sämre. Men den här tar vi med oss i alla fall. Ja, nu har vi kommit över ån. Och ska vi se om vi kan hitta någon tjädertupp som kanske sitter på toppen någonstans. Om vi har tur. Tjädern lyser med sin frånvaro. Det är svårt att hitta de där fina tjädertupparna. Men nu är det kaffepaus. Fylla på lite vätska och energi. Sen är det bara knata vidare. Får se om man stöter på något.
Med norra hittills i alla fall har det blivit, så att det är alltid någonting. Ja, slutet på dagen så går jag på en kull här med orrar. Men det ser ut som det bara är hönor. Tyvärr. Det sitter någon här borta också. Men som jag har fått försökt kolla med kikarna. Det är bara hönor. Lite synd dock.